Vad heter du? Jag heter Per. Ska vi leka? Okej. Oj, slut på skott. Medverkande Mattias. Och Johan. Och sist, men inte minst. Jag menar minst, Robin Wikström. Och Johan. Vad är det då?
Fick du några älgar från den min? Nej. Åh, vad skönt! Någon här. Instämmer för och fast. Vem skön är du? Ja, jag är Robson. Vem skön är Robson? Jag är Robson. Men vem skön är Robson egentligen då? Ja, jag är Robson. Det är så svårt att fatta en korv eller? Kom med mig. Tillsammans ska vi rädda världen mot en hemlig brottsorganisation. Vi är de enda som kan stoppa den hemliga brottsorganisationen och rädda jorden. Vi är nu de enda som kan rädda jorden. Ja, det var namnet på vårat lag. Här är ditt vapen. Ångfin vapen. Här är ditt riktiga vapen. Imorgon ska vi ut på äventyr. Coolt. Var min pappa. Eller är fortfarande. Mm. Och när han fick reda på att min mor var svensk när jag redan fanns, då skickade han tillbaka mig till Sverige eftersom han är rasist mot svenskar. Så här bor jag nu i Sverige. Och då fick börja på en hemlig spionorganisation eftersom jag har en spons blod i ådrorna. Och där lär vi oss att